Elin Fischer. Jag började på Sublin 2010, men det tog 3 år innan jag var inne på huvudkontoret första gången. Ett av mina minnen är när vi skulle fira att vi hade fått in lite pengar till projektet. Vi hade tidigare på dagen fått ut en bankgaranti från ett betongföretag som hade gått i konkurs. Så vi skulle ut och fira med att käka lite grann och dricka lite öl. Innan vi skulle sticka så skulle vi skjuta en avslutande salva i tunneln. Så medan vi sitter uppe i matsalen och pratar och har lite trevligt så kommer plötsligt Bert och Klaus in och ser väldigt, väldigt ledsna ut. Det visar sig att de har lyckats skjuta salvan över en mobilkran som är totalt förstörd. Det finns ingenting kvar av den. Så pengarna vi skulle ut och fira, de fanns inte längre. Vet ni förresten vad en mobilkran kostar?